Boris, vappa ja vjeja. Mom namn Stefan Mikaelsson. Jag levde i Airas Pelotaka Vauhtika. Jag heter Stefan Mikaelsson och är mångårig ledamot för Sametingspartiet Vauhtika. Jag väljer här att beskriva några händelser från de möten med människor och olika beslut som gett mig smak under mina år som ledamot i Sametinget. Det finns inget om detta på public service eller annan media, så besök den här YouTube-kanalen lite oftare i framtiden. Jag kandiderade till min första mandatperiod år 1993 och blev invald. År 1996, alltså under första mandatperioden, blev jag förtroendevald till vice ordförande under det 12:e plenumet i ordningen och beslutet togs i en kyrka i Ankarede. Och under det sista ordinarie plenumet, det 14:e, under den mandatperioden, så avhölls det i Härnösand och ledde till största delen då av mig. Både detta 14:e plenum och den första mandatperioden avslutades av mig som vice ordförande vid ordförandeklubban. 1999 blev jag vald till en av 3 ledamöter till arbetsgruppen för ILO 169. Mitt under pågående plenum sattes Kenjuana, det 21 i ordningen, den 26 till 29 oktober. Så framtog arbetsgruppen ett gemensamt förslag till uttalande som lades fram för plenum och som enhälligt antogs. Ett oerhört viktigt beslut vars progressivitet gäller än idag. 2002 blev jag vald till ordförande i den första självbestämmande kommittén. Kommittén lade fram ett enhälligt förslag till utredning som antogs av plenum i Jokkmokk på sista ordinarie plenumet, det 36 i ordningen, den 21 till 23 februari 2005. Utredningen i sig var på 110 sidor och 255 fotnötter. Plenumsbeslut översändes bland annat till regeringen som i sin konventionsrapport till ESC-kommittén i juli månad 2006 meddelade bland annat följande, och jag citerar: "Det är Sveriges regerings uppfattning att urfolk har rätt till självbestämmande då det utgör folk enligt den betydelse som avses i den gemensamma artikel 1 i 1966 års internationella konventioner." Slutcitat. Jag beskyller plenumsbeslut som delansvarig för uttalandets avgivande och gläds än i denna dag med den signifikanta framgången. 2009 blev jag enhälligt vald till Sametingets ordförande, den 5:e i ordningen, vid det 50:e plenumet den 25 till 27 augusti i Kiruna. Det kunde ha gått bättre i plenum. Vi hade 4 olika styrelser under mandatperioden, så att jag kände mig tvungen att kandidera en till mandatperiod och blev omvald under konstituerande plenum, det 63 i ordningen i Jokkmokk 26 till 27 augusti 2013 som Sametingets ordförande. Och där antogs även Gallok-uttalandet enhälligt som lästes upp i Gallok dagen efter. Ett mycket bra opinionsbildande uttalande av plenum som gjorde omedelbart avtryck hos bland annat Länsstyrelsen och Bergsstaten. Lagom före plenum nummer 68 i Sjettavalje i februari 2015 så planerade presidiet för ett möte för att fastställa kallelsen och färden lades till Stockholm. Vi gav samtidigt möjlighet att erhålla audiens hos riksdagens talman Urban Ahlin och kunde dela en kopp java under gemytliga och avslappnade förhållanden. Efter avslutat kaffedrickande och sammanträffande med talmannen så gick vi och träffade centralkansliet som arrangerar förhandlingar i kammaren, det vill säga riksdagen. Och detta blev vi väldigt noggrant informerade om. Vi blev bjudna på lunch efter det och den smakade väldigt bra tillsammans med väsentliga delar av konstitutionsutskottet, KU. Efter avklarad lunch kunde presidiet överlämna en formell inbjudan till KU så att Sametingets plenum kunde besökas av dem samma. Men det var kvar en halvtimme av dagens program, så vad skulle vi då göra?
Jo, vi valde att gå och lyssna på statsministerns frågestund från åhörarläktaren i kammaren. Vi blev noggrant tillsagda att vara tysta och slå av mobiltelefonerna, så vi tassade in på den i övrigt tomma åhörarläktaren. När talmannen Urban Ahlin tittar upp från sin plats i podiet i kammaren uttalar han med en gång: och nu kommer Sametingets delegation. Man kan lätt tro att riksdagens ledamöter inte är på alerten, men så var inte fallet den dagen. Ledamöterna som var närvarande, närmare ett 30-tal, vände blixtsnabbt på huvudet och tittade upp mot åhörarläktaren, och där var vi, det vill säga Sametingets delegation. Och det otänkbara hände. Sametingets delegation erhåller en rungande applåd i kammaren av riksdagsledamöterna, så vi väckte verkligen uppmärksamhet, och Sametingets delegation var närmast euforiska hela den kvällen. En bra dag på jobbet. Men nu säger vän av ordning, en applåd. Blev det verkligen inget bättre resultat för den långa och dyra resan? Jo, det blev det. Riksdagens konstitutionsutskott valde som ett svar på den inbjudan man fått av presidiet sedan att besöka Sametingets 73 plenum i Skellefteå den 6 oktober 2016. Och konstitutionsutskottets dåvarande ordförande är idag riksdagens talman och heter Andreas Norlén. Kontinuitet, nätverkande och odlandet av kontakter ger konkreta resultat. Jag avslutade min karriär i presidiet genom att delta vid fastställandet av kallelsen till plenum i Stare 30 augusti 2017 och öppnade det 75 plenumet i ordningen, där sedermera Sametingets 6:e ordförande blev vald. Min långa erfarenhet i Sametingets presidium har gett mig utmaning att försöka undvika partipolitiken och kunna driva ärenden med enighet under plenums beslutsfattande. Det är en utmaning att kunna tillse att plenumsledamöterna tillsammans och gemensamt vill anta beslut som gynnar den samiska kulturen, näringarna och ytterst oss själva. En del ledamöter påstår jag dagdrömmer, men utan politiska visioner för det samiska folkets eniga och gemensamma beslutsfattande så sker ingen progressiv utveckling. Genastitt. Persona Japelotaka Sametikki Valka. Rösta på person och parti i sametingsvalet. Rösta på Vauteka. I Sápmi är det vi som är folket. Keito.